Det var betydligt vanligare förr i tiden att det fanns en såg i varje by, en byasåg. Idag är det annorlunda, även om det finns undantag. Och dit hör Östra Falmark, för där finns en väl fungerande byasåg som används flitigt. I början på sommaren besökte TV Skellefteå byasågen och fick se den i bruk. Där arbetade Ove Renström som försågare, Mats Lindmark var baksågare och slangare den här dagen, det var Maria Renström.